För att skapa ett konto i Nexus Go så går du till hemsidan go.nexusgroup.com och väljer skapa konto. Du blir presenterad av detta formulär som ska fyllas i. Ange e-postadress, förnamn, efternamn och mer information. Alla fälten krävs att man fyller i. Sen blir man presenterad av villkoren för att använda tjänsten. Villkoren hittar man även på våran Doc-site. Det som händer nu är att vi skickar ut ett aktiveringsmail till den angivna e-postadressen. Med en länk till aktiveringen av kontot. För att sedan logga in så krävs det att man använder vår autentiseringsapp Nexus Personal Mobile. Så vi öppnar appen och med den inbyggda QR-läsaren så skannar vi den här QR-koden som presenteras. Appen fungerar som mobilt bank-ID med en pushnotis som man godkänner då vid inloggning. Jag väljer sign in. Och verifierar att den här bilden även presenteras i mobilappen. Det är den förhöjda säkerheten. Så jag accepterar med mitt fingeravtryck eller Face ID eller PIN-kod. Väl inne i tjänsten så är den första sidan en dashboard med en överblick över de miljöer och tjänster som är aktiverade. Väl inloggad i Nexus Go som administratör väljer jag fliken Services för att sätta upp tjänsterna. Jag kommer att välja autentiseringstjänsten där vi har två olika metoder att logga in med. Det ena är svensk bank-ID på fil och kort och svensk mobilt bank-ID. Och i det här fallet kommer jag välja mobilt bank-ID. Det första som jag gör är att jag måste skapa en environment och en environment kan vara skyddad av en eller flera metoder. Jag ger environmentet namn och specificerar vilken URL som ska vara skyddad med de här autentiseringsmetoderna. Jag väljer nu den environment som jag nyss skapade, trycker nästa. Väljer vilken metod som jag ska lägga in. Mobilt bank-ID. Accepterar villkoren och bekräftar. När man har skapat en ny environment med en vald metod så kommer metoden automatiskt att stå i prenumerationsläget trial. Och det kommer innebära att man har 100 autentiseringar som man kan testa. Under testperioden så den enda skillnaden är att i själva bank-ID-appen kommer det stå
Nexus Group istället för kundens egna namn som man då får när man växlar över till en betalande prenumeration. När jag klickar på fliken How to implement så kommer jag få någonting som vi kallar för method URL. Och det är en unik URL för den här autentiseringsmetoden till den här miljön. Den kommer vi att använda i ett senare steg. När jag klickar på documentation så får jag steg för steg instruktioner för hur man sedan implementerar det här i sin egen sajt. Vi har två olika sätt att göra det på. Där det ena är att länka till den här inloggningen som en separat sida. Det kommer göras en redirect fram och tillbaka när man gör själva autentiseringen. Det andra sättet att göra det på att länka till Nexus Go i en iframe. Vilket innebär att man kan bygga in det här i sin egen design på sin egen hemsida. Om man expanderar de här olika optionerna så finner man också egentligen steg för steg anvisningar och även exempel på hur koden ska se ut. När man har implementerat den delen så gäller det att validera svaret som man får av själva autentiseringen. Och det gör man genom att först ladda hem ett autentiseringsbibliotek. Och då har vi stöd för java.net och PHP. Så då väljer man egentligen det paket som passar bäst. Det här paketet innehåller förutom själva biblioteket dokumentation om API:er och även en demoapplikation för .net och PHP. För Java har vi ingen demoapplikation. Nästa steg är att gå tillbaka till Nexus Go och ladda hem de här metadatafilerna, dels som service provider och dels som identity provider. Ändrar man sedan någonting i konfigurationen här inne så måste man ladda hem nya metadatafiler. För att sedan validera svaret så kan man gå in och välja och se kodexempel på hur man gör det för respektive utvecklingsspråk. Och vi har även ett exempel på svaret som skickas tillbaka där personnumret och namn, utfärdande bank etc. visas. När man sedan gjort detta och testat på sin sajt och känner sig nöjd så går du tillbaka till detaljer för vald metod. Klickar Manage Subscriptions och väljer en betalande modell. När du gör det så måste du givetvis specificera vilken faktureringsadress som gäller. Och i sista steget så kommer du få berätta vad som ska stå i själva BankID-appen när man gör inloggning. Och det är typiskt bolagsnamn eller annat. Men det väljer man helt enkelt själv. Så det är ungefär hur enkelt det är att komma igång med att testa och sedan växla över till en betalande modell.